Robban Lindbäck, det är dags för den årliga teambildningen. Ni kickar igång med sedvanlig vattenfys. Hur kommer det sig att det är just vattenfysen som får inleda teambildningen? Ja, vi kände väl det att, som sagt, som du säger, det är lite sedvanligt att vi har vattenfys. Och vi kände att det skulle vara bra att kicka igång med det här. Så killarna känner sig förberedda inför vad som komma skall. Så vi sätter ribban direkt. Det väntar lite mer aktiviteter efter det här. Berätta, vad ska ni göra? Jag önskar jag kunde säga vad vi skulle göra. Men det kommer bli lite gott och blandat. Så jag får hålla er på halster lite. Ni har inte hunnit köra så många pass än ni återsamlades. Vad säger du om årets trupp så här långt? Jag tycker det ser jätteintressant ut. Det är en väldig mix av både ungt och rutinerat och spets och utvecklingspotential. Och hittills på tester och allting så har det sett lovande ut. De har skött sig med sommarfysen med andra ord. Ja, de har inte vågat annat. Som fystränare, vad vill du se här nu de kommande veckorna innan det är dags för SHL-premiär? Ja, men dels att de klarar av utmaningarna vi kommer kasta på dem på den här teambildningen, men också just den här hängivenheten och just utveckla och bära frukten av det de har jobbat på i sommar, liksom, att fortsätta där vi avslutar innan semestern. Härligt, nu ska jag inte störa dig mer i passet här, ska du få återgå. Tack för att du tog dig tid. Tack så jättemycket.